Har du varit med om något riktigt stort äventyr dit? Ja, äventyr. Jag var och seglade i Västindien i mars. Och då var vi faktiskt på den här ön där de filmade Pirates första och nu andra då. Så det var skitläckert att se alla scener och allting som är uppbyggt och så. Så det var skitläckert. Ja, jag åkte till... Sjukt sexiga. Säger hon med en suck. Ja, eller med bara... Jag tror jag är lite mer Blomhållet alltså. Faktiskt. Ja. Men han har en lite så här oskyldig pojk-look som jag tycker är väldigt läckert. Orlando.